Det såg jag samtidigt. 100 000? Nej, det är det inte. Det vet inte du. Nej, fast vet du vad? Dela den här videon med alla era vänner. Om den här videon får 100 000 så ska jag fan äta ett rått ägg med skal och eller skiten. Gott folk! Glöm inte, det finns en dela-funktion här på YouTube. Kan du skicka video via Messenger och TikTok och allt ni använder, jag vet. Mm. Ska vi höger eller vänster? Och peka vi ska på nog rätt fram, tror jag. Ja, vi ska vänster, tror jag. Du är så dum i huvudet. Ja, ni gott folk, du var en roligt MC-race här på min kanal. Ja, det vet vi ju inte än. Nej, det vet vi faktiskt. Den som inte kommer sist borde få starta först, tycker jag. Jag måste bara flika in med en sak. Det luktar hockeyhandskar här. Ja, det är bara du. Ja, vet luktar. Du varför? Ja, för att det är bara du där. Nej, vet du varför det luktar hockeyhandskar? Nej. Det är för att jag åkte skridskor igår. Ja. Ja, då hallå, då. Weird. Alltså, nej, alltså det luktar. Nu ska jag inte jag vara sån, men jag var på toa igår, men det luktar inte skit här för det. Nej, nej, men jag har liksom mentalt en mental bild av hockeyhandskar. Vi pratade om hockeyhandskar igår. Ja. Därför luktar det hockeyhandskar. Precis. Snyggt, tycker jag. Jag snackar ju skit varje dag, men det luktar inte där för det, va? Du kan inte snooze softies skämt, tycker jag. Ja, väl. Watch me. Watch me. Han kommer att tweeta det där. Exakt. Ja, TikTok imorgon. At Whippit. At official real Whippit. At Whippit. Oop. Här kommer du. Vad ligger du? Här kan man åka ut lätt. Jajamän. Det kan man faktiskt. Gör det Whippit. Testa. Liten sten. Testa Whippit, testa. Inte, det blir rolig. Det blir en kul video. Ja, det kan du lät jätteförkyld. Det är roligt. Roligt. Jajamensan, fattas bara. Vill du ta den här också? Eftersom det är din video, tänker jag. Ja, det kan jag göra. Alltså, två vinster på samma video. Ja, sjukt. Det är fan galet. Det är ganska vanligt. Nu för tiden så är det ganska vanligt i mina videos att jag går in. Figgen, hur går det med det då? Var det något... Var det vårat fel? Var det vårat fel? Nej, den här gången var det inte ert fel! Oj. Åh, jävlar! Jag har ingen hjälp på mig. Jag visste nog inte att man kunde åka ett varv i rör med motorcykel faktiskt. Jag tror inte att man kan det. Snyggt fel. Såg det ganska coolt ut. Det var väldigt nära målet i alla fall. Ja, men nära skjuter ingen Whippit. Nej. Då kör vi. Krocka med Whippit! 3-2-1-0! Kör vi gott folk, ett sjukt bra race, nummer två. Ja. Är du redo för det här, Soffan? Jag vet inte. Är du redo för det här? Det är en pil framme. Mm. Ska vi höger eller vänster? De pekar vi på ska nog rätt fram, tror jag. Ja, vi ska vänster, tror jag. Du är så jävla dum i huvudet. Åh, gud. Såg jag. Jag tittade faktiskt bakåt. Fick du så arg? Ja, vad ska jag vara glad eller? Ja, kan du vara. Nej. Den är blumma. Ja, det gick och gena där. Det gjorde faktiskt. Weird. Såg jag alldeles för sent. Ja, jag med. Den här är så dålig offroad. Ja. Yeah. You don't say. Uh-oh. Jo, det säger jag faktiskt. Vilket jävla hopp det var. Jajamän, jag gillar. Boink. Jag gillar att det var så här sjukt bred väg, så du gick typ inte att missa den. Figge missar nu. Figge missar du? Lite så här... Ja! Figgen! Ja? Du finns i våra hjärtan. Mm. Du ska snart finnas under mitt däck. Oj, jävlar. Vilket hot. Ja, olaga. Olaga hat. Wow. Ja, du är ju inte så... Ja, det var det. Nej, men det är liksom mina misstag, de... Packa på, så att säga. Det är för fan ett helt varv kvar. Ja, tog vi två varv. Men det är två varv! Ja. Det var det! Ja, alltså den här jävla kulan till bil, alltså jädrar. Fan, där hoppade han över, såg jag. Kommer du ta den nu, Softies? Ja, jag ser det. Det vill catcha på. Jag vet inte, men den här gången ska jag testa att ta genvägen. Alltså, Wallride, säg inte det lite 2016! Nej, jag törs inte. Jag ångrar mig. Den är inte det. Faktiskt ohyggligt rolig. Nej. Den är inte det. Hur fan kunde du åka ut här, Figgen? Åka ut? Ja, för att jag är speciell. Ja, det är du. Det är vad min mamma säger i alla fall. Oj. Jag tror din mamma.
Din mamma ljuger för dig. Det tror jag inte. Det tror jag. Det tror jag. Taskigt. Och så säger att det är dina katter, men egentligen har hon snott dem från någon. Jag har inga katter. Nej, men hon har katter. Ja. Jag vet väl livet hon har fått tag dem ifrån. Figge, var det du som kom hoppandes där? Nej. Det är fjärde spelaren som gjorde. Det var Figge. Ja. Åh. Oh. Nej, nu är vi här igen. Oh. Ja. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp för mera GTA-videos här på kanalen. Vill ni se mer GTA-videos där Figgen är med, så skriv då gärna ja, mer Figgen. Yay. Det är det bästa jag vet. Ni har kaktusmotorn. Välkomna ska du ha till en helt ny video här på min kanal. I normala fall så skulle Softy säga hej hej, men nu gör jag inte det, för Softy är på toaletten. Däremot, Figgen är med oss idag. Ja, hej hej. Hej hej. Jag ligger tvåa. Idag blir det video utan Softies. Mm-hmm. Det kan ju faktiskt vara så att Softies hinner och komma hit. Han valde fel bil nu. Ja, det gjorde jag. Det var innan vi... Aj, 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 vad ont det där gjorde! Sauti Gautin! Jävlig bolig! Här har jag varit. Ah, här har jag varit nu, Sten. Aj! Jo, men det var exakt här det började. True story. Jag väntar in Softies här vid Wallright. Det gör du, ja. Kommer du inte över? Ja, men jag jag tar det som har ett du nej. Ju börjat här. Ja. Ja. Du är välkommen in på andra varvet. Jag väntar på dig vid en Wallrider. Ja, du väntar med meningen eller med... Käften! Så typ. Okej. Okay. Det kommer också ofta. Fan vad svart kamera! Hallå! Hallå! Svart skärm, vi spånar! Svart skärm! Fan vad svart kamera, var den extra svart nu? Ja. Jajamän. Nej, 3,5. Typ. Är du om mig snart? Nej. Softies förstås, vem fan tror du? En och en halv minut bakom dig. Väldigt mycket hat i dina öron nu. Det regnar i detta race. Det är inte mina öron som får hatet. Det är jag. Ja. Ja. Och så, det är så alla som tittar och... Ja, det är faktiskt ett par hundra. Det såg jag sagt. 100 000? Nej, det är det inte. Det vet inte du. Nej, fast vet du vad? Dela den här videon med alla era vänner. Om den här videon får 100 000 så ska jag fan äta ett rått ägg med skal och eller skiten. Gott folk! Glöm inte, det finns en dela funktion här på YouTube. Kan du skicka videon via Messenger och TikTok och allt ni använder, jag vet inte. Det är nu du lägger ut det på TikTok. Ja. Vippit sa att om den här videon får 100 000... Don't encourage me, man. Men det roliga är att du äter ju faktiskt ägget då. Jag skulle gjort det, ja. Och lägger ut på TikTok. Ja. Ja, det skulle jag också gjort. Egg eating challenge. Om den här videon får flera hundratusen visningar. Nej, 100 000 sa vi. Det sa vi inte! Jo. Det är underförstått. Nu ska du inte oavsett. Gapa efter för mycket. Nej, exakt. Ett rått ägg kanske? Ja. Fan, och det är ju Pontus som klipper detta. Ja. Han kommer ju klippa ut en TikTok-video detta. Ja. Han kommer ju klippa ut en TikTok-video och lägga ut på TikTok. Ja, han var rätt i. Fan, ska han lägga ut TikTok-videon på TikTok? Vad konstigt. Sjukt. Figgen. Ja. Jag lyssnar bara på vad du säger. Åh, käften. Gör du? Åh, nej. Whippet, ska du lägga ut den här YouTube-videon på YouTube? Åh, käften! Ni behöver ju inte ens prata med varandra. Nej. Det är bara trycker på knappar. Det är som ni har polska streamar. Fiskmås! Jag visste att det skulle komma ikapp. Nu har jag väntat här jättelänge ju. Ah! Det är jättehårt. Måste ha bra tumnagel här, Softies! Ja, men det regnar ju. Vem har valt det här vädret? Ja, det var inte jag, för jag valt det här. Whippet valde vädret. Inte kör i mål, måste han brotta. Här var den här wallriden som Whippet rageas mycket över. Ja. Här är det väl ingen wallride? Nej, inte nu, nej. Men 1816. Ah. Ah, jo, det. Jag kommer inte ens förbi första kurvan. Det är, ta mig fan, inte sant. Nu klarar Figgen där, tror jag. Kör ni first person? Nej. Ja. Figgen klarar oh. igen. Det, ja, men kan inte du vänta då?
Ja, det skulle kunna gjort, men det fick. Nu klarar han också det. Nej. Ja, det gjorde jag inte så det. Nej. Det gjorde du. Hej, hej, nu ska vi alltså se på Whippy. Käften fick lite. Där har den. Har du kommit i mål eller? Käft. Han har klarat det en gång nu i alla fall. Ja, just det, det var ju bara första gången. Jag är så arg bara, jag är så jävla arg bara. Jag stoppar in bananen. Kom igen nu, Whippit. Där tar du. Vad säger du? Kallar du upp mig? Ja, så var vi tillbaka igen. Jag har faktiskt klarat det ett varv här. Ja. Visst gjorde jag det bra, Figgen? Mm, det har du gjort. Jag blev lite arg där. Det är du fortfarande. Stoppade jag precis? Varför ligger jag här och flyter som en jävla anka för? Jag gick ju åt dem. Kolla på! Jag ska fan pressa sönder den här Xboxen med en hydraulikpress. Hydraulik! Xboxen? Du sitter och spelar på PC. Xbox-kontroll. Nej, vad i helvete gör jag nu? Ni får hydraulikpress. Softis, skärp dig. Du står skärp i vägen. Dig. Du är i vägen. Akta dig. Kolla nu hur... Nej, men dra mig. Vi tar lite paus här. Nice. Oj. Jävla f***. Biljävel, då, helvete. Då jävla f***. Alls. Du är det är vad vi alltid har sagt. Det är jag. Men ja, men käften Figgen, jag ser väl vart jag kom någonstans. Det gör han väl inte. Jag sitter och kollar på min egen skärm. Nej, det gör det. Det är svårt att tro. Ja, du gör den. Ser du Figgen? Jag kom över den. Jag kom över den. Du kastade macka med din bil där. Var det tre varv eller? Nej. Nu så. Nu har du det. Nu har du det. Nu har du det. Nej. Du tog den. Duktig Whippit. Nej, men vad i hela... Så är vi tillbaks. Tumma upp för finst för Figgen! Jag väntar ju inte. Där har vi den, där har vi den. Åh! Med de feta looparna i bakgrunden. Där sitter den. Smack! Ja, det är coolt. Där har du tumdagen på skriv. Så, nu tar vi en pass. Vad sa jag nu? Vad sa jag nu? Kula sa du. Ja. Jag DNF-ar inte i alla fall. Ja? Nej, och då var jag ändå på toa.